vi i Ninjavåld i Vallentuna. Och vi ska alltså gå ner till Tjärkon. Snyggt. Nu är jag klar. Ja. Snyggt. Nu då? Ja. För vi har sånt här i skolan, mamma. Ja. Vad är det? Nej, jag kommer slå ihjäl mig. Testa en gång till. Jag klarar det. Svårt. Så jättemycket för vuxna, så vilka barn gör det här? Så vilka. Vilka vuxna gör här, undrar jag. Svårt. Jo. Ja, man får åka stång ner, men jag tror att du klarar. Testa. Jag kan, men mina fötter stannar kvar där. Ja. Alltså det ser inte så svårt ut alls. Men det är mycket svårare än när man har. Det är högt. Men kör vi. Ja. Jag vågar inte, jag fattar precis vad du menar. Jag vågar inte ta, kämpa det sista, för jag vet inte hur man kommer ner. För att om det skulle ha varit mycket lägre. Ja. Det är högt. Mina fötter slutar här. Ja, mina med. Lite högre kommer jag. Jag kanske här slutar mina. Ja.
stor spärr. Ja. Kroppen tycker att det är omöjligt. Ja, ska jag testa en gång till då? Ja. Men jag kanske bara tar tag, jag vill inte komma upp. Nu kör vi! Nu blir jag så rädd så jag vet inte vågar. Jag kan! Ja. Hur går du över din spärr? Jag vet inte. Hur gjorde du? Jag bara, nu kör jag. Bestäm dig bara. Men det var inte läskigt att åka ner. Nej. Fick man inte stöta? Nej, men jag fick ont i armen. Så strunta i det. Det här får en liten plutt. Sen gör det. Ja! Åk ner du. Snyggt! Öka, öka, öka! Ja! Kom igen! Det var jättekul, pappa. Den här snurrar, kolla. Nej. Prova det. Nej. Och det var supersvårt. Man var typ super mega bra. För att klättra på klaren är lättaste. Det är armbandet. Jag fick det för att klara den här banan. Man får fler om man kör olika banor. Jag rekommenderar det här stället. Bara om ni är bra på att klättra. Annars kommer det vara supertråkigt. Ja, men hej då.